Im Brustlatik gibt es ja halt konstigbar. Varför vill du vara ute? Det är 40 minusgrader kallt och sova ute. Och min lilla syster säger, det vill jag också göra. I Sverige finns det idag 20 000 till 40 000 sammer. Och det finns också sammer i Huddinge. Jag träffade Ture som är 10 år. Han är gällivare under varje lov för att vara nära renarna och naturen. Jag vet inte, jag har varit intresserad hela tiden. För jag har gillat att åka. Alltså och att jag gillar äventyr. Som det blir varje gång man åker till skogen och ska vara med renarna så blir det hela tiden äventyr. Och så är det roligt att så. Man lär sig också jättemycket saker. Ja, men i det moderna samhället är det ganska svårt att bara vara renskötare. Så det är bara att ha två jobb. När man ska ta de stora sarvarna, alltså hanrenarna, då så, alltså, De kan ju dra upp till 110 kilo och väga 110. Så det blir lite tungt då. Och så när man fångar dem, då brukar de bli helt vilda, så man ska akta sig. Så det är både farligt att vara renskötare, men det är ändå jätteroligt. Och man får jättemycket muskler och kondition. Inte jättemycket att de förstår vad jag gör, men eller de förstår okej, jag är i skogen hela tiden. Och sen så tror jag de tycker att jag är lite på ett sätt. Alltså, jag väljer ett inte konstigt intresse, men ett lite ovanligt intresse. Som där. Vad är det där för något? Det är som man blir intresserad när någon annan är intresserad. Och på ett sätt tycker jag att det är bra och på ett sätt jag gillar att vara själv med saker. Men ändå, det här med samling så vill jag att folk ska bli intresserade.